Hansson och jag är tävlingsledare. Mitt med sida är så har jag Per Mattsson, han är biträdande. Och Peter Johansson, biträdande. Sen har vi domarordförande, Sune Sandberg. Den känner ju alla, han är ju en legend. Domare, Börje Fröberg. Lite säkerhet då. När ni har åkt, gått i mål här och åker runt här och kommer ut på baksidan så är det krypfart runt här. För det, all publik kommer ju nerifrån denna gången. Nerifrån nedre depån där. Så ta ett riktigt lugnt så vi inte får några olyckor. Kör fram. Ja, okej. Okay. Ja, då får man alltså 1, 2, 3 och så får man börja med start på 1, 2, 3 där istället då. Ja, just det. Ja. Ja, mm. Ja, det blir bra. Vi ska köra fram i den ordningen som de brottade. Ja, vi blir fyra. Vi behöver fyra listor. Ja. Ja, det här är startproceduren. Så här ser vi alla startspåren 1-6. Om de tjuvstartar så märker man det på att de viker ner den pinnen där ute på banan. Och ja, en start går till så att först så står det funktionärer på startmattan som ger tummen upp. Inte sett de varit inne. Där går ju Hansen in i alla fall. Göta som går in. Lindekvist går in. Var kommer Hoffman någonstans? Hansen har stenkontroll på detta. Götason lika så, men Hoffman försöker inte luckan på in Lindekvist, men lyckas inte med utan det är de tre. Han kommer ifrån Göten med motorklubb. Han kommer emot målflaggan. Genomar på 8 meter i sitt. Det blev en svart flagg här, vad kom det att säga? Jag ser hur hårt det är på gruset efter vi har vattnat. Hade på grejer och donar lite i sista krök här, vet du. Och vi kommer nog få snabbare tid. Vad tror jag att det var det i alla fall. Timmy Hansen, du vann dagens extremtävling på Kinnekullering. Hur kändes det? Det var fantastiskt att få tävla här hemma, måste jag säga. Skitkul bana, jag har ju aldrig kört här. Det var ju fantastiskt. Ja, så att få se liksom farbror Erik anordna tävlingen och pappa här och jag kör. Och det känns nästan som när jag var barn och såg min pappa och min farfar vara här och köra. Så det har varit en fantastisk dag. Så mycket publik vi har haft och så mycket människor som har kommit och pratat. Sen att få göra ett bra resultat också, det är otroligt. De här ungdomarna är ju fantastiskt snabba, men jag hade en bra bil idag och liksom jag tog starterna och så alltså blev det en vinst här, så det är nästan drömmen. Men du fick verkligen göra ditt bästa. Ja, man fick ju se till att sätta ihop allting. Jag gjorde ju något misstag, men jag brukar inte köra de här bilarna, men ena hitet så körde jag på en däckstrav och åkte av, men jag lyckades komma tillbaka ändå då, så tog jag starten i finalen och lyckades. Jag var ganska hårt pressad en sväng där. Men jag lyckas hålla hela vägen. Hansen Motorsport i Yellow Squad har ju kört lite extreme och crosscar genom åren med lite olika typer av bilar. Vi har haft några juniorförare och så. Men sen har vi varit importör av en bil som inte har fungerat så bra. Och så valde vi nu i vintras att byta till en annan leverantör. Och då var det här lite i planen att vi skulle göra någon tävling med Timmy eller Kevin eller så. Så det här passar ju jättebra att vi fick möjlighet att åka här på hemmaplan. Ja. Och det är lite så här också när man kommer tillbaka. Jag kände, för det var ganska många år sedan jag var här senast på någon rallycross. Och det känns underbart att liksom komma tillbaka igen. Man får lite rysningar nästan. Ja. Ronny, teknisk chef även på den här tävlingen. Ja, jag kommer aldrig ifrån det jobbet. Nej.
Hur sammanfattar du den här tävlingen? Ja, det har varit bra. Lite bekymmer hade i början, men det löste sig som vanligt. Fixa till grejer och så får de starta. Och ingen blir nekad start. Dagens segrare i extremklassen. Han kommer ifrån hemmaklubben Götene Motorklubb. Han heter Timmy Hansen! På en andra plats ifrån Jämtlands motorklubb, Micke Götesson. På en tredje plats ifrån Haninge motorklubb, Alex Lindqvist. Applåder! Rapport från tävlingsledningen. Ja, får vi höra. Ja, jag tycker det har varit en fantastisk dag idag. Betraktning och sånt, det tar vi sen då. Ja. Men allt har fungerat bra fast. Och tidsmässigt så tror jag vi låg 5 minuter efter när finalen gick. Det är våra minutschema. Och det är väl fantastiskt bra. Det är ju en klassisk, alltså Kinnekulle Ringe är klassiskt. Det är bara, det har varit i hundratals år och det kommer alltid vara lika bra som det är idag. Skitkul. Lite fight har vi sett på banan. Absolut. De försöker ha ihjäl varandra hela tiden och det är det vi älskar. Ja. Det är motorsport.